Raua tänaval. Helga kivid, mis me kingime Tõnule ja Viljarile. Ajad. 26. Isetegevus. mai 2001. Tõnu poolt. Rapla kant. Ihan tehnyt. Ja mä ütlen, kun sillä tykkä aika istun ja just näin, nagu kui valmil, siis juon hakkan tühjaks minna. Ja Pavlova just läksid kõik kohinad. Kõik jäi paikseks. Ma ei julge ju. Aga heli tuleb peale, nii et ütle midagi. Neelasid keele alla. Ja nii põhjalikult ja kaardi peal seitad. Muidu sellega siit keeramisega on tavaliselt kõige raskem olnud, jah. Miks pärast on potsep oma ja? No on ametlik potsep. Ja tegelikult ega siin kolhoosi ajast oligi, me olime kõik potsepad. Lapsed olid potsepa lapsed ja mina olin potsepa naine ja... Kui Kaius elasime, siis oli nii... Potsep on see, kes aktiivse teeb siis. Ainult kaminad ja pliidid. Ja siis oligi just Kaius elasime, siis kui mõnda keegi klassi peal tuli otsima. Kus Langi elab? Ja ma näen, jah. Aga see ongi praktiline, kui oleks teil nagu ilus kapeet, siis käepärast ära joonis. Maailma kõige hullemad elukalikud. Mina ka ei salli. Ei, mis ei salli, ma kastan neid nagu tulnud. Aga see on, ma ei tea, mulle arusaamatu. Miks pärast? On kisk ja. Ja ta kutsub omale putukad kohale. Jaa, midagi moodi ta ju meil. Mul kempsel. No jah, seal. Aga olige... Ja siis võrk oli tehtud nii palju põrandust kõrgama. Muuta, kui ma sain selle. Ma tegin muuta. Aga olegi, enne ta oli hale. Ma pärast pole, kui sa potsepad nüüd vähemasse, siis pärast maha ja ehitama. Naabri maja mehed. Raua tänaval 27. mail 2001 pühapäeval. Nüüd on korter remonditud ja valmis. Siin on siis meie magamistuba. Tõksvooditega. Siin siis ennutuba. Joosepi raamatu riiulitega. Meie reservraamatuid ja Joosepi raamatuid ja Hansu raamatuid ja rõduuks. Vana originaal parkett. Ka isa ja ema toolid, mis me nüüd tõime. Tädi Lool ja Veini karafin. Meie külasraamat. Siis maalid, helgamaalid ja teised. Laine ja minu kirjutuslaud.
Kask, meil taga raadiomaja ja Laine, lindistaja ja raadio, meil ei juhu see korda teha, mis töötab nüüd hästi. Meie esimene voodi siin Tallinnas, mille me ostsime möödunud aasta märtsis. Nüüd on külalisvoodi. Me oleme nüüd lainetoas. Siin on Helga-Isa Molbert, üks Helga-Isa maal. Helga maale. See on siis Helga maalimise ja kirjutamise tuba, üldse Helga tuba. Helga töölaud, minu oma oli Artur Mägi kirjutuslaud ja see oli nende köögilaud. Siin on Helga kivid, mis on kaasas maalimiseks. Iivu teeb. Koridor ja meie elektrikilp. Vaade meie koridorist. Jah, meie kapi ja siis signalisatsioonisüsteemi.
uus ja moodne köök siis täiesti valmis. Veel vannitoa vaatteid lisaks. Dušikabiin ja nii edasi. Pesumasin, torutühendus ja kraani kausialune kapp, kohvikeetjad ja mikrovahi ja siis kapid, jahu ja suhkru karbid, külmuti.
eestlased, kes olid siis pagulaseestlased. On ju ka, et vanem põlvkond, minu vanemate põlvkond, kes olid siis täiskasvanud ja tulid, nemad olid ju, ütleme, siiski üles kasvanud Eesti mentaliteediga ja väga konservatiivsed. Mina olin laps. Mina kasvasin üles, ütleme, Rootsi koolis, Rootsi mentaliteediga. Ja mina olin natukene, ütleme, meie põlvkond oli opositsioonis meie vanematega. Nii et võiks ütelda, et mul on rohkem läänemaine kasvatus. Ka vaakade aeg ja revolutsioon ja sõjad ja hädad, aga kõigest pääsesid ja kuna ema on põline tartlane, tema on ema ja tema vanemad ja kõik on sündinud Tartus ja mina olen ka sündinud Tartus ja mina olen ka Tartus. Ja kui hästi veel õpetaja vaimustusega. Ei, sa võid rääkida. Ei, meil pole seda vaja. Eksameid on meil küll tehtud, millest me muidugi midagi ei osanud. läbi said ikka. Kes meil, see on meil rohkem hobi. Et kui rääkima hakata, said aru, mis inglise keel on. Ei, ma ütlen, et mina saan juba aru vapratest ja ilusatest, mis nad räägivad oma. Peab raha olema. Aha. Aga selline moment, et üldse ei olnud mingi... Nad arvutas kokku, et 13 krooni said raha. Palju ei olnud. Aga kõik kapid olid tühjaks tõmmatud asjades, nad otsisid asju ja siis... Aga neil oli natuke aega ja... Nii et... Videokassetidest võeti kõik uutavad. Kas päeva ajal me ise? Siis te olid ise ära läinud? Ivo ja Kadi meil 28. mail 2001. Köögis. Räägi nüüd midagi, Kadi. Räägi sa ei julge. Ei julge või? Mis juurde teed? Kas sinul on jalgratas? Mis see on tiiger rinna peal või? On see tiiger? Ta on otsustanud, et ta ei ütle midagi. Maffia päev. Kopsu maffia Raua tänaval 29. mail 2001. Vaikseks jäid poisid. Nad käivad läbirääkimised. Kõik ei sai välja nüüd lobisuda. Käivad läbirääkimised enne esitamiseks presidendi kandidaadiks juba. Ära rääkida seda Elgale kõvasti, ta kohkub ära. Mul on volitused olemas tahab instituudis. Aga kas sa said kõik 8 tükki vaatasid? Sümpatiseeris see venelane. Õhtusjoon on tulviste tegelikult. Ta on vähem näinud õhtusöökiga sõmas. See on omamoodi ka Rainla poolselt. Jah, äkki. Rainla viis räägivad. Tulviste on EÜS-imees. Mis? Tulviste on EÜS-imees. Ei, tulviste muidugi. Ega kõik nõuksed tõusikud tahavad ikkagi EÜS. Paldiskis 30. mail 2001. Lõunasadamas. Paldiski. Paldiskis. Laeva peal.
meie õunapuu 1. juunil aastal 2001 käis sõites. Rooslaine sünnipäeval pühitseme 10. juunil 2001. Ja. Vi tar lilla svängen nu då. Ja, nu ska vi leva. Jag må leva. Jag må leva ut i 100 år. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva ut i 100 år. Hurra! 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 Skål, skål, skål! Skål här inne! Åh, skål! Åh, skål! Ny sed som man passerar i skränten. Så ja, ordentligt bak, ja. Vi ska skåla. Skål här inne! Precis, den sidan måste jag ha. Keramik eller? Skåla. Skåla. Ska vi skåla här inne? Ja. Det blir full Ulrike. Har du druckit upp allting nu här inne? Tack, tack. Jaha, kan jag kasta mig loss över presenterna nu? Mina silverskedar av farmor. Samma sort som jag får. Gott sätt. Ska du inte? Mycket stött. Hej Christian! Ja. Christian! Hej på dig! Hej! Bjuda mig en godis där. Kan du bjuda mig? Jag kastar här då. Tack snälla. Oj vad du sköter om Jag tar ut mig. det. Tack. Det var många. Ja, nu räcker det. Tack ska du ha. Då får vi öppna det här samtidigt då. Ja, vet jag inte. Wow! Snygga så tar den snart. Jättefint. Tack. Varsågod, varsågod. Ja, hoppas att den får plats men alltså. Inte vad man är utomhus. Ja, exakt. Fördelen med fira sommar. Vart kan... Nej, inte gå iväg med den. Andra vill också ha, inte bara du. Kom tillbaka. Vilken luring. Ja, otroligt. Har vi inte ätit sen lunch? Nej, mellanmål och sådär. Vi har någonting där. Vi har i skål. Ja. Om du sätter dig hem innan så ska man välling vid 7:30. Jag vet inte. Vi pratade Vi har hinner säkert komma hem sen vid 8. för en vecka sedan. Ja, men då kan du äta köttbullar också. Ja, då kan vi... Ni får ta med er liksom. Har du Ja, bästa sitta platsen? bredvid morfar. Just det. Och pappa har Vad fint att ni sitter. Fyra båtar, ja. Ja, Titta, jag ser bara fyra båtar. fötterna under ska det vara riktigt. Ja, ni sitter riktigt. Du, titta, en där. Jo, jag såg fyra båtar, ja. Den ligger där, ja. Du, Men den där är smutsig. jag såg bara. Inte kommer. Ja, om det är bättre att vattna ner det så att säga. Om det kommer en stort regn, då går det ner igen. Men om det kommer så att säga som det heter skurar, så kommer en liten skur. Då blir det halvblött, då blir gödslingen kvar. Mormor det räcker så mycket. Ja, det är så mycket. 7. juunil 2001. Anine ja Christian Askväggen. Hej Anine! Nej. Min paket. Min bokpaket. Var försiktig med den. Ha inte sönder boken. Min bokpaket. Bokpaket. Det räcker nu. Det är bra. Det räcker. Det är bra. Fullkomligt. Samma stor. Ja, men han spanade in det direkt. Ja, nu ska... Kolla pappa, det är jättestora. Ja, ni lagar. Alex, här har Bränner du dig också. sen, Jonin. Ja, vad är det?
2001 Otsvegenil. Ja, om du tycker om såna. Seekord oleme siin, kuna Vad var det för något? Liide on toppuud Eestis. Tipsrundan on hakanud. Vi missar någonting, sa farfar. Nej, mamma, där uppe ska man börja. Ja, men det är nummer 6. Så sa ju farmor. De kommer ju vara inte i ordning. Jag säger ingenting. Vi går tillbaka här. Kronprinsessa. Det blir nummer 10, Alex. Nu kan ni låsa in den där som helst. Tänk här en. Vilken nummer 10? Vad heter Sveriges kronprinsessa? Silvia, Victoria eller Lilja? Prinsessan. På den här vägen. Vad var det för nummer? 9. Pappa. Släkt med dinosaurierna. Elefanter, giraffer eller fåglar. Vadå lång? Nej, vilka är närmast? Vilket släkt till exempel? Vad ska jag säga? Lång, Vilka som kommer från varandra närmast? vad sa du? Dinosaurier, elefanter, giraffer, fåglar. Det är fåglar. Ja, fåglar. Vi satsar på fåglar. Palmen. Alex, ta av dig mössan när jag ser dig inte. Palmen går på. Vad? Mamma, här. Det borde du veta. Vet du vem som har dammsugit den där parabolen? Du. Va? Många år har farmor och farfar varit gifta. 38, 43, 57. Det får vi räkna med nu. Vad heter fågeln? Du får inte säga högt nu, de är nära oss. 57 kan det inte vara. Då skulle de varit 10 år när de gifte sig, eller hur? Säg 68 kan inte hända, för då skulle de veta. Alexander. Är ni klara med den blåa? Var det en sån? Nej, det är fuskis, det här vet du Det ska ju. jag inte veta. Du får gissa och räkna lite. Tänk hur gamla de är och så gissar du hur många år de har varit gifta. Vad heter fågeln? Gymnastik, kryss, han blåste upp snabeln med cykelpump. 2, han blev rädd när han såg en skugga på väggen. Har du hört en sån? Jag var rädd när han såg sin egen skugga, kan det vara? Blåste han upp sin snabel med cykelpump. Det Nej, vänta. Vad var det? Ja, det är den. på 8 ben. Har den 3 på varje? Tror det. Då är det 6. Då sätter vi en kryssa. Henke tycker kryss. Ja, det är allt, Alex. Klara. Är ni klara redan? Först farmor. Här och Ja, vilka- farmor. Vet du det? Ja. Det är säkert. Jag har sett det i filmen. Jaha. Det kunde inte pappa förstås. Vi tar den där. Blodtörstig, stor eller kung? Ska vi säga Tyrannosaurus. Alltså, är den stor eller är den kung? Kung kan man säga.
tycker du är blodtörstig? Då kör vi på det. På styrstången. Naveln. Det är den som hjulet snurrar runt, mitt i hjulet. Bilmärke, sminkmärke, matmärke, matet. Mamma jobbar med Lancome, vad kan det vara då? Smink. Olika mamma. Alex, du snygg. Mamma, du gissade på att naveln... Ja, var där. Nu har ni kvar. Hundar. Det är 3 stycken. En heter Lassie. En båtsman i Tjorven. Vet du vad det är för djur? Båtsman. Det finns någon som heter båt och ett djur. Vad är det för djur? Ja. Emily har 9 rätt, Alexander har 10 rätt. Aha. Då ska vi se här. Har ni lika eller? Vi har lika. Då ska vi se på Henkes. Vad var det som Emily visade? Vem ska äska täska hela tiden? Det var Henke som visade på det. Men det är ju liksom ingen kunskap egentligen. Ja, Henke hade rätt. Vad var det de missade mera då? Sen hade på cykel då. Emily hade fel på cykel men Alexander hade rätt där på nav. Sen kom Alex med 10 rätt. Emily på 9 rätt. Mamma 9 bara. Ja, det blir bara 9. Ja, jag var glad. Bara 9 alltså. Vad står det till dem? Mamma och Vad står det till dem? Kubbmatch. Ja. Här. Hämta kubbspelet. Ja, men jag måste ta kameran. Va? Vad står Då det till... räknar vi. Vad står det till dem? Vadå, vad står det till dem? De vann Nej, men, ja. Fick man inte 50 poäng eller något? Du sa ju det. Nej, du kan stå om. Du måste komma över halva. Nästan. Vad händer efter om man har missat på 3? Förlorar man så kan vi köra till. Hela spelet förlorar man då, va? Vi kör inte så. Jo. Okej då. Men Alex kastar lite. Jag kommer Den är över halva. Den är över halva. Jag kommer börja med något. Vänta lite. Akta inte. Nej. Nej. Ja, det är lång tid. Lägga ner. Nu har det blivit. På dem bara. På dem. Ner med kubbarna, Henke. Elda på. Vad konstigt, det är jag som ser konstigt att det går lite. Bra Henke, mitt i prick. Mitt i prick. Jag fattar så det. Henke träffar mitt i prick. Aj! Akta kungen. Bra Henke. Oj, Jättebra. bort. Inte brösten här. Ja! Bra Henke. Kom igen. Där är hörnan där. Sista. Nej. På. Nej, du bröstar. Oj. Nej, vad pussigt. Okej. Bra. Nej! Pappa! Kom igen. Prisutdelning. Av dagens tävlingar så vann mödosamt Heino No. Tack vare frågorna. Ja, han var klipsk. Och som första pris får han en puss av mamma, Emily. Får vi se? Åh!
ni får kilsamt ropa bara. Nej, vad bra pris. På andra plats kom sonen Alex. Han får också en puss. Han får en puss. Priset blir också en puss av mamma. Nej, försiktigt med flaskan nu. En puss nu. Plus ett litet djur. Oj, oj, oj. Vad är det för någon? Patamon. Är det en Digimon? Patamon. Patamon. Vad säger Alex? Vad säger? Det är min favorit. Ja, det var den som utvecklade sitt Engimon. Ja. Tredje plats kom både Henke och mamma. Då får vi krama. Pussa varann. Pussa varann, Henke. Kom. De får farfars byxor. Plus att här kommer också ett djur. Henke fick dem, mamma. Ja, kolla. Här shit, vi vinner på golvet. Aj, aj. Aleksandr ja Hendrikuga Biskopsööl 1. juulil 2001 meie teine reis poistega. Kõik läks hästi, alguses sadas küll vihma, aga saime ka sellega hakkama. Alex. Men jag kommer ombord. Allihopa, här kommer Alexander. Henrik har redan gått ombord. Kommer farmor på stegen. Jag tänker jag är inne i Pokémon-museet. Ska inte du Det är det? spännande att se om hon klarar stegen. Jag kan säga till dig, för du har klarat det igen. På blå. Kör på blå så hämta blå på Gameboy. Så jag är inne i museet just nu. Det kostar 50 kronor, Henke. Hej Henke. Var är du då? Daisy Juuli. Kanske jag kollar, spelar för Mikko mycket Biskopsööl. Tekken 3. Poistel on aktiivsus käigus kõvasti. Hakkame just hommikut sööma. Tekken 3! Han har aldrig spelat Tekken. Nej, han är så liten så han får inte. Men den har dubbelt så stor. Tag! Ska vi ta med 2 då? Klara färja gå. Nej, inga fötter! Klara färja gå. Jag vill titta på Alex, nu kommer ägget i vägen. Ja, vad gör det då? Du ser inte Han ser ut Alex. som ett ägg i alla fall. En Henke. Alex då? Han tittar bara ner. Då blir det ingen bild på Alex. Snöbollskrig. Nej, akta. Så blir Så. det gult.
då kan jag väl få ett papper. Farfar har inte borstat tänderna. Nej, ska jag göra det? Det kan han göra där. Här har jag ju gjort fint. Det är djupt där nere. Okej, nu. Och när du vill att det ska sluta, då ska du trycka en gång till. Håll kameran stilla. Ja. Sluta nu. Här är farfar och Henke. Ska jag sluta? Ja. Jag får låna kameran. Det är iskallt. Det är iskallt. Men lägg av. Det är kul. Det är jättekul. Jag kommer ännu längre. Det är jättekallt. Jag har tryckt. Ja, men trycka en gång till när det är färdigt. Här kommer han. Nej. Varför inte då? En enda bild. Nu får jag det. Ja, vi får se. Här är Alexander, Henrik och Helga och en på långpromenad på Biskopsön. Vi letar efter dovhjortar. Än har inte sett några. Ta kort nu. Man ser dem inte. Det blir ju inget. Det är inte precis samma det gamla. Berget ändå. Hur då? Klättra. Var inte jobbigt? Titta, pappa där. Pappa. Ja. Har ni med? Mormor. Vänta lite. Försiktig. Akta ner, du kan ramla. Nej, bort.
Helga, har du filmat färdigt? Lista dem. Vilka till mormor då? Titta på pappa. Nu ger sig Christian. Hej då Christian! Nu åker vi långt. Hej då! Hej då. Vilka till Anine? Ja, Åka snabbt. Åka snabbt, ingenting. Vilka till Anine? Hej på er! Hej Anine! Hej! Nu får ni ro. Ro barnet, katten hänger i garnet. Christian, kom tillbaka. See on see pagadiittera. 16. juulil 2001 meie põhjapoolne katuseäär pärast remonti. Tõnu ja Viljar katusel samal päeval.
Reesaare jooksu sees ka. Vaata see eelmine rida. Vaat sealt kohast. Ei, üks rida veel allapool. Vaat selle koha pealt. Selle koha pealt peab tihti. Need kaks rida. Suhkruga on täpselt samuti, et kas sa suhkurt tahad või tahad. Ma pole kunagi palju suhkurt pannud, ma pole kunagi ise pannud, mul naine paneb. Siis ma otsustan, ma panen sulle natuke suhkrut. Ja siis ma otsustan, et sa võtad natukene barbi. 23. juulil 2001 Reesaare, Liia ja Petteri, Kristi ja Niine sadamas. Hakkame just nende paadiga välja sõitma. Nee, det var Nines. I'm doing them. Jag släpper inte in den. Bollen är Christians boll. Titta på morfar. Siin või? Olegi nii. Hei Niine! Hei! Morfar här. Hej Christian! Ja, nu vet jag. Har de frågat draken som heter Charizard? Det är en Pokémon-drake. Ja, det gör vi. Pikachu springer på Pokémon-draken som heter Charizard. Vad är det då? Vad är det där då? Miks ei ole publiktiiva? Vad roligt att se er. Tere tulemast teile. Ja, under hus. Man ligger där och sen ibland så kan man kratta och penna på giftplatsen. Okej, ja. Man kan ju rita dit kakorna. Ja, just det. Ungefär. Och det blev som utprodat. Men någon... ikka 7 pöida. Jah, huvitav. Ja siis mul tuli meelde, et selles loetelus on need 7 pöida vankrirattal. Aga seal, mis mul oli meeles, mis seal veel oli, seal oli iga numbri kohta oli üks, et laps jätaks meelde. Så har vi koll på dig. Oj. Så 1, 2, 3, 4, 5. En stol till. Kus Helga kadus? Kuhu ema jäi? Ma ei tea. Hej igen! Vad gör du? Gissa! Ja, just
Salatid, leiba. Dressingen. Jag tror de ska ha... Vadå? Öl. Joo. Peab juua pude sellest ka ju. Tehakse korraks ise tahaks. Hei, Gurkan. Nej, den här kritan inte med i rosen. Mormor. Sitter du? Nej.